I det här fallet så tycker jag att Norwich kliver in och spelar mot pucken. Pucken är ju där. Så det, men det är en dålig vinkel från det vi... Men varför kan ni aldrig erkänna en huvudtackling? Det var sjukt dåligt gjort. Du säger att han sträcker sig efter pucken. Han sträcker sig efter pucken. Ja, och sätter upp armbågen och träffar honom i huvudet. Han gör så här. Ja, nej, men det kan inte jag se på de bilderna jag har. Ni kanske har bättre bilder. Att det ska annars vara så jävla svårt att titta på någonting. Annars skulle jag erkänna om det var så. Jävla feg. Va? Feg är du. Varför det? För att du inte törs erkänna hur du spelar. Men jag har sett bilderna, vad ska jag göra? Titta ordentligt. Ja, ni kanske har bättre bilder än vad jag har sett i alla fall. Ni har precis samma bilder som vi har. Ni har datorer med, ni kan ta fram bilder varje gång. Absolut. Ja. Ja, jag vet. Stå för någonting någon gång. Så jävla fega allihop. Aldrig vågar stå och säga någonting. Har vi några frågor om matchen i övrigt? Om vi bara ser från tacklingen.